Där bor Rolf Lassgård egentligen, nu berättar han. Efter skilsmässan från exfrun Birgitta avslöjade Rolf Lassgård att han lämnar Gävle för att bosätta sig längre söderut, i Skåne. Men nu reder han ut var han egentligen bor. Den ikoniska skådespelaren Rolf Lassgård, 68, var gift med sin exfru Birgitta i 38 år, men i mars 2021 nådde makarna ett vägskäl. Vid tiden bodde de tillsammans i en villa i Gävle, men efter separationen valde Rolf att flytta och hitta ett eget hem. Jag tror att jag kommer att hamna nere i Skåne till att börja med och sen kommer jag att försöka hitta en lägenhet här i Gävle förhoppningsvis, sa Rolf Lassgård då till Gävle Dagblad. Där bor Rolf Lassgård egentligen, nu berättar han. Efter skilsmässan gjorde han precis så. Han lämnade Gävle för att bege sig söderut i landet. Rolf har länge haft ett semesterboende nere i Skåne och det var dit flyttlasset gick. Många har trott att Rolf bor i det idylliska området Österlen, men i en intervju med Aftonbladet dementerar han det ryktet. Rolf menar att det är ett missförstånd som hängt sig kvar länge och att det är storstadsborna som blandar ihop det. Men är inte det Stockholmslätt, ja? Du slår ihop liksom, jag bor i östra Skåne, jag bor ju väldigt nära här. Hur är det att flytta ner till Österlen? Frågar de och då är jag bara tyst. Det ingår också i planen, så det är lika bra att folk tror det, berättade Rolf för tidningen. Sommarhuset har varit i Rolf ägo länge, trots att Lövestad teoretiskt inte tillhör Österlen trivs han väldigt bra där. Jag har ju haft ett sommarhus här länge, och där har jag velat vara i fred. Så det har lite grann med det att göra. Men jag bor lite off från det här, även om jag också bor fint, säger Rolf. Efter skilsmässan valde Rolf att flytta ner till Skåne av flera anledningar, dels på grund av drömmen att bo på landet, men även för att komma närmare sin dotter. Jag har närt en dröm att bo på landet. Så hade jag en dotter, två barnbarn och hennes man som bodde utanför Ystad. Så där fanns den kopplingen, jag kunde prova på att bo på landet. Och jag trivs med det, säger han till Aftonbladet. Rolf Lassgård om nya flickvännen Beatrice. I början av 2023 kunde Rolf berätta att han hittat kärleken på nytt. Det var under premiären av den nya filmen Andra akten som skådespelaren dök upp med ett okänt sällskap. Det visade sig vara den nya kärleken Beatrice, vilket han bekräftade för Aftonbladet. När han senare gästade radioprogrammet 2:30 med Lotta Bromé, berättade han om sina känslor för nya kärleken. Det är klart att jag är glad, jag har träffat någon som betyder mycket för mig och vi får se. Vi ska i lugn och ro se var detta kan bära.